tänk bara Shrek, att vara fruktad och hatad. Du bara rrr, och biblarna bara, åh nej, det är Shrek, jag är livrädd från honom. Allting blir som förr i tiden, när träsket var din borg, när allting var bra. Alltså, för att magin ska funka så måste du ge någonting för att få någonting. Och i det här fallet måste du ge en dag för att få en dag. Det är allt. Jag kan inte bara dra iväg och lämna familjen. Oh, men det är ju ett magiskt kontrakt. Och ingen märker att du är borta. Och när din stora dag är slut, då är du ett helt nytt träsktroll. Vissa människor tenderar att se bägaren som halvtom. Jag själv föredrar att se bägaren som halvfull. Vi har gått från botten till toppen, mina damer. Men vi är ju inte bara ett imperium. Vi är ju familj. Har alla fått en muffin? Muffin, muffin, sådär ja, utmärkt, baba. Bra. Ja, jo visst, vi har ju undan runt många trästroll. Men ett slapp undan. En sen, vem bryr sig om det? Ja, mig gör det inget. Det är ju inte så att världen går under.